Det finns ju en traditionell definition av öppna data där man listar att den ska vara tillgänglig, den ska vara maskinläsbar och så vidare. Men öppna data för mig, om jag ska tänja begreppet lite grann, då handlar det om offentlighetsprincipen 2.0. Det handlar egentligen om så som offentlighetsprincipen hade sett ut om vi hade uppfunnit den idag. Där vi tillgängliggör data på ett helt flexibelt sätt. Oftast så pratar man om ekonomisk data, att vi kan titta in i faktureringssystem och ekonomiska styrsystem för myndigheter, att det är en gottepåse att gräva ur, och det stämmer alldeles säkert. Men jag tror att det mest intressanta är den dag när vi öppnar upp myndigheterna för insamling också. I Helsingborg till exempel så sätter vi nu upp någonting som vi kallar för Helsingborgs öppna sensornätverk, där vi uppmuntrar helsingborgarna att sätta en liten väderstation, en sensor som kan mäta luftkvalitet, temperatur och så vidare, och logga in det tillbaka till oss. Vi paketerar det och skickar ut det tillbaka för de som vill bygga på det. Så att man kan säga det som att myndigheterna kommer att bli mäklare av öppna data. Då blir det jäkligt spännande. Jag tror att den största frågan när det gäller miljöutmaningarna, det är egentligen att vi inte vet exakt hur de ser ut. Och traditionellt sett så brukar man nog betrakta öppna data i det här sammanhanget som en möjlighet att höja medvetandet, att informera mer och ge tillgång till bättre datakällor så att vi kan fatta bättre beslut. Men jag tror att den stora skillnaden kommer att vara att i de här stora datamängderna så kommer vi hitta mönster som vi inte visste fanns. Vi kommer hitta svar på frågor som vi inte visste att vi skulle ställa. Och där tror jag att lösningen eller möjligheten i öppna data ligger för väldigt många av de stora samhällsutmaningarna. I frontlinjen för öppna data så har vi två parter egentligen. Vi har de riktigt stora offentliga myndigheterna, Stockholms stad och regeringen och amerikanska administrationen. Och i andra änden så har vi de här små hackersen som sitter och gör saker på ett café med en laptop. Till exempel alla svenska pendlares favoritapplikation Tågtavlan är ju skapad av Theodor Storm. En kille som byggde det här på Trafikverkets data. Ingen annan hade liksom lyckats göra det förr. För att öppna data ska nå sin fulla potential är det egentligen ganska enkelt. Det är en attityd som behöver förändras. Myndigheterna behöver förstå att det är data som är insamlat för offentliga medel. Det är inte vårt, det är inte myndighetens, utan det är allas. När den attityden trillar på plats så kommer väldigt mycket att hända. Och sen är det en sak till, och det är den här oerhörda rädslan och risken som man har att det ska finnas fel i det här datat. Och där behöver vi förstå att det bästa sättet för oss att rätta de felen, det är att öppna upp de här datamängderna så att andra kan hjälpa oss att hitta felen. Två attityder, plättet.